Här på Aqua Dental arbetar vi för att tandvården ska vara tillgänglig för alla. Aqua Dental har en sällsynt stor erfarenhet och kompetens. Och vi gör uppåt 1000 implantat per år. För att säkerställa att implantaten får en god långtidsprognos får alla våra patienter ett individuellt och långsiktigt stödprogram tillsammans med generösa garantier. Här på Aqua har vi ett omfattande tandvårdsutbud. Vi har specialister och vi har allmäntandläkare. De här allmäntandläkarna de får göra saker som de blir bra på. Och på det viset så har vi unika kompetenser. En stor del av dem arbetar uteslutande med att reparera och laga tänder. Och andra arbetar med implantatbehandling. Faktum är att Aqua Dental har nog den specialisttätaste organisationen av dem alla, för var fjärde är specialistutbildad. Det finns olika anledningar till att skaffa tandimplantat. Det kan vara att man har förlorat tänder tidigare. Det kan vara att tänderna inte går att rädda. Kan man inte behålla sina egna tänder, då är ju implantat ett unikt bra alternativ. Implantatbehandling är smärtfri när man sätter in dem och det är en långsiktigt bra behandling. Utöver tandläkarnas kompetens är det viktigt att vi använder bra material och metoder. Därför så använder vi ett fåtal noggrant utvalda implantat som vi vet har bra bakgrund i form av omfattande forskningsstudier. Komplikationer går att förebygga. Det är viktigt att vi tandläkare är medvetna om riskerna och eventuella svårigheter och kan hantera dem. Jag har gjort tandimplantat hos min tandläkare och han förklarade tydligt pedagogiskt hur det kommer se ut och hur ska det gå igenom. Och det kändes helt rätt. Om du funderar på tandimplantat så får du först träffa en allmäntandläkare som går igenom och gör en primär undersökning. Sen så kommer man då fram till att det här var avancerat och kanske man får skickas på noggrannare röntgenundersökning. Tredimensionell röntgen i vissa fall. Sen så får man då träffas en andra gång och presentera resultaten. Vad man har kommit fram till och vad som är bästa behandlingen. Du som patient kan känna dig trygg med att vi har den mest avancerade utrustningen. En konsultation är alltid helt förutsättningslös och den är på dina villkor. Efter att du har varit på konsultation så får du med dig kanske ett kostnadsförslag hem och du kan tänka igenom vad du vill göra för någonting. I det fall man konstaterar att det är ont om ben för att kunna göra implantat, då har vi käkkirurger på hög specialistnivå. Man kan flytta ben inom käken. Man kan också sätta artificiellt ben där det fattas. Så att det finns olika möjligheter att bygga ben för att på så vis sätta implantat. Innan ett större ingrepp påbörjas så skapar vi digitala modeller. Du som patient får större inblick och tandläkaren förstår vad som måste göras. På Aqua Dental har vi eget laboratorium och på labbet så tillverkas kronorna efter de önskningar som du har. I ett speciellt patientfall kan det vara upp till 10 personer inblandade som har varit delaktiga på olika sätt. Men tack och lov behöver inte patienten träffa alla de här 10. För att skapa ett avtryck så skannar man av tänderna. Det här skannade avtrycket lämnas till teknikern som sen kan då framställa en modell. Vi använder en 3D-printer för att framställa modellerna och allting är förstås CE-märkt. CE-märkningen innebär att det uppfyller kraven på hälsa, säkerhet, funktion och miljö. Att ha närhet till labbet är en fantastisk tillgång för att där kan då patienten träffa teknikern själv och vi kan kontrollera och vara med i produktionsledet också. På det viset så kan vi också kvalitetssäkra produkterna. När du kommer för att göra ingreppet, då börjar vi med att lokalbedöva. Sedan så tar man fram sin guideskena och så ska tandläkaren då jobba efter den guidade skenan. Guiden skapas efter dina förutsättningar och din målbild.
Fördelen med den här guidade kirurgin är att den är skonsam. Det blir inte så mycket efterbesvär. Sedan ska då implantaten växa fast under 4 månader, kanske eller räcker med kortare tid. Och den tiden är individuell och beroende på förutsättningarna. Den här processen är ingenting som man kan skynda på. Biologin har ju sin klocka som tickar för att det ska växa fast bra. När du och din tandtekniker är nöjda med resultatet, då är processen över och kronorna kan sättas, eller bron kan sättas på plats. Det kändes att jag träffade en vän som kommer 100% hjälpa till med behandlingen, att det ska vara perfekt resultat. Och när han behövde någonting så han pratade med andra läkare eller tandsköterskor och samtidigt tandtekniker. Och de allihopa jobbar ihop för att få en fin resultat som det var med mig. En tandläkare kan aldrig bli fullärd i den här avancerade tekniken. Men väljer du en klinik med många erfarna specialister och dessutom nyfikna, ja, då ökar chansen för ett gott resultat. Nu jag vågar skratta brett därför att det känns att jag har väldigt fina tänder nu. Välkommen till oss på Aquadental.